Jag ser det som problematiskt att man går mot en utveckling där staten har en större kontroll över premiepensionen. Det handlar ju om att sjunde AP-fonden ska vara ett tydligare förvalsalternativ inom det här systemet. Också att det ska vara ett upphandlat torg då med färre antal fonder än idag. Och dessutom att man ska ställa krav på hållbarhet i de här fonderna som inte riktigt är definierat vad det betyder. Och allt det här ser jag som en problematisk utveckling. Att vi har, om man ska hårdra det, en utveckling mot löntagarfonder där staten tar ett större kontroll över kapitalet helt enkelt och kan styra över näringslivet på det sättet.